Du är representant för vår familj och det svenska folket. Om inte vi kan skydda dig från sådana situationer så får vi se till att situationerna inte uppstår. Heliska kommer hjälpa dig att komma in i rutiner och få rätt umgänge. Gör som ettorna gör och som treorna säger så lär du dig snabbt. Fan, snabbare kan du springa! Vill, jag vet inte går. Vilhelm? Så låt oss alla se till att prinsen känner sig extra välkommen. Välkommen till palatset. August är familj. Jag har lovat att jag ska ta hand om Ville. En gång en broder. Alltid en broder. Felissa är moderna. And I'm out here on my own. Yeah, I'm all right. Why are you even so obsessed with him? För att han är kunglig. It feels nice. Hälsat mig, heter William. Simon. Jag trodde det var du som hade sagt att man inte kunde vara kompis med någon här. Är du den enda som jag känner att jag faktiskt kan prata med här? Du ska vara jävligt försiktig med dem du hänger med. Nej, problemet är att vanligt folk kommer aldrig se dig som en av dem. Hur jag än gör så blir det bara fel. Jag vet inte hur jag ska bete mig. Jag vet inte hur jag ska känna. Liksom. Det drabbar hela min familj. Det drabbar vårt rykte. Vi har alla lika stor lojalitet till monarkin. It's different.